däck bara på den egentligen. Den är lite tung. Ja, just det. Respons är ju allting ju. Ja. Ja, det är väl bromsarna och kanske lite däck sen. Fy fan vad det skulle gå. Ja, jag går in nu så kan du köra några varv. Thank you.
en häftig bil helt klart. Ja, den är lite för tung bara. Ja, kunde lätta den ett par hundra kilo. Ja. Lite bredare däck alltså. Ja, precis. Ja, bromsarna är varma med nu känner jag. En underbar motor i den. Ja. Man tycker det skulle vara skitlätt att överhätta ett däck på en sån här tung bil. Ja. Ja visst. Kanske gör åt att den driver på alla. En annorlunda banbil. Vad sa du? Annorlunda banbil. Ja, det är det. Ja, det är visst lite riktiga säten och grejer, vet du. Sen. Ja. Kör du med den något på vägen och så annars med den lite? Ja, jag har precis fått ihop den. Så här är ju premiären för den här bilen. Aha. Jag har haft en gammal Audi 90 Quattro från 85 tidigare. Så här med S2 motor. Jaha, du. Så jag har kört med sån i flera år bana. Ja, ja, ja. Så jag gick från en liten Audi till största Audi. Var det en Audi 80, vilken år som är det? 80? Ja, 85. Ja, just det. Det är en gamla, ja, fyrkantiga. Ja, jag körde ju rally med en sån. Okej. Sen hade jag Audi 90. Ja. 93 eller 92 eller vad fan. Okej. Nej, 88 var det. Släpp av det här inne och åka iväg och tanka, tror jag, om det. Ja. Om det är därför. Det var häftigt att åka en sväng med denna bil. Ja. Man blir nästan lite fartblind. Ja. Men när man ska få stå på den så. Ja, det är bra. Ja, tack, ja. Tack. Tackar. Ja, jag har min keps på din sida där. Ja, det gjorde du. Ja, det är bra, tack. Ballade ABS-en ur efter första passet. Aha.
köra om i kurva. Jag har sagt att man ska göra det. Okej. Kul att testa i alla fall, men vi hann inte köra så mycket.